Jag tycker mig mer och mer se att den svenska kulturen, eller man ska kalla det, är ganska mycket udda. Jag börjar inse att vi svenskar är ganska konstiga. Man hade liksom ingen aning om vad det var som väntade på andra sidan liksom när man klev av planet. Ja, kuppet där is not nice. Allting var bara fel. Och sen så bara kläckte den ur sig kommentaren, I wish you weren't here. Jag tycker om att bli utmanad. Se hur mycket jag klarar av att pressa gränserna och se hur långt det går. Jag har nog alltid känt att jag ville komma bort och göra något annat än att stanna i Sverige, leva där, skaffa familj och barn. Här har jag levt i en ryggsäck och haft vissa små saker som jag har behövt. Man har tid att spendera mer tid med vänner och med familj. Och det är sånt som är viktigt egentligen. Jag behöver inte alla saker som jag har.